Det är 21 spelare kvar i Poker SM 2014 och Niklas Åstedt, det ser ut som att det har gått rätt bra under dagen. Ja, det har jag inget att klaga på. Jag har 300 000 framför mig efter rätt länge, så det är okej. Du har suttit på samma plats ganska länge och hur har motståndet förändrats vid bordet under dagen i takt med att spelare har slagits ut? Nej, men jag har haft jättebra bord hela dagen. Jag har haft Kent 3 till vänster om mig som har varit på mig lite, men annars har jag haft skitbra bord, så det är jag är nöjd. Hur ser du på att spela live-poker kontra att spela online? Du spelar väldigt mycket online annars, men är det roligt eller är det mest liksom en lång transportsträcka fram till pengarna? En SM som detta är det bara sjukt kul rakt igenom, bara för alla här liksom. Men annars så är dag ett normalt sett väldigt, väldigt, väldigt tråkigt. En av dina goda vänner, Daniel Erlandsson, har ju en SM-titel. Ja. Finns det någon prestige från din sida i att ni spelar SM, eller är det en turnering som du kollar på värde och underhållning för, med polare och sådär? Jag tror det är ett paket alltihopa. Ja, det är klart jag vill ha en SM-titel, men jag menar, det är inte för att SM hade varit en 10 000 kronors turnering och alla hade bestämt att åka, så hade jag åkt ändå, inte för just för att SM, men det är klart jag vill vinna SM. Hur snabbt bestämde du dig för att åka hit? Jag bestämde mig relativt sent, men planen var nog alltid att åka hit från början. Och de närmaste planerna nu när du är klar här? Det blir nog Vegas och sen blir det Barcelona efter det. Okej, stort tack. Lycka till fortsättningen av turneringen. Tack själv.